Jag är plastikkirurg och jobbar på Karolinska universitetssjukhuset på kliniken för rekonstruktiv plastikkirurgi. Min roll på den här, som man kallar rotation, är att i första hand försöka utbilda kirurger här på plats i Jimma i Etiopien. Det är väldigt skickliga kirurger som har en otrolig vana av kirurgi. Men de har ingen specialistutbildning för att ta hand om patienter som föds med spalt. Och det försöker jag hjälpa dem med. Ett uppdrag som det här känner jag otroligt starkt för. Det är det som jag tycker känns mest behjärtansvärt och det viktigaste. Alltså att kunna utbilda kirurger så att de själva kan ta hand om sina patienter i sitt land. Man lämnar ett avtryck efter sig på ett annat sätt. Mitt namn är Petra Peterson. Jag kommer från Sverige. Jag är plastikkirurg. Och jag är Operation Smile.